Europa köper ju inte bara ammunition från Europa, utan de köper ju ammunition från alla olika typer av länder. Exempelvis både Pakistan och Sudan är ju stora leverantörer av ammunition till Ukraina. Om vi tittar då på den ryska sidan, för när det gäller Ukraina så har man ju ett koppel av västländer och USA som bidrar. Men hur ser det ut på den ryska sidan? Ryssarna visar stora tecken på att även de börjar få ont om ammunition. Både då har man naturligtvis då med hjälp av HIMARS-systemet förstört den ryska logistiken. Men det visar mer och mer tecken på att även ryssarna börjar få ont om ammunition. Ryssarna hade troligtvis inte så mycket ammunition i lager som väst trodde. Man har alltså inte köpt ny ammunition utifrån den man sköt upp i Afghanistan, Tjetjenien, Georgien och tidigare Ukraina. Man har helt enkelt även i Ryssland av ekonomiska skäl nallat av sina lager. Så att lagren var inte så stora som man trodde, visade sig. Och hur ser det ut för dem att gå ut på marknaden och handla ammunition? Ja, dels så har de vad är det, om det är två fabriker som tillverkar artilleriammunition som också bygger på västerländsk teknik. Där har man ju då sanktioner så att de får inga reservdelar till sina produktionsanläggningar. Utan ja, vem har de? Ja, de har Iran. Men hur mycket kan Iran tillverka och leverera? Nordkorea finns det indikationer på att man har velat köpa ammunition ifrån, men där har troligtvis Kina påverkat Nordkorea och sagt nej. Så att det finns inga klara indikationer på att man köper ammunition av Nordkorea, utan ja, det är typ Iran som kan stötta. Tror du att tillgången på ammunition kommer att bli avgörande för det här kriget? Den har redan varit avgörande för det här kriget. Det har den redan varit. Hade man inte fått den västerländska ammunitionen, då hade man inte kunnat stoppa det ryska anfallet. Man hade inte kunnat genomföra de här motanfallen som man redan har gjort. Och den ryska nuvarande bristen på ammunition har gjort att man har inte kunnat anfalla och genomföra de anfall och genombrott som man har velat. Så att det har redan varit en avgörande faktor. Men om jag omformulerar mig där då, kanske att tror du att bristen på ammunition kommer att bli avgörande för det här kriget? Ja, det tror jag att den kommer bli. Men jag tror att den kommer vara avgörande för rysk sida. Jag tror att väst kommer att kunna förse Ukraina åtminstone ett år eller två med ammunition i tillräcklig mängd. Och Rysslands uthållighet är då? Ja, den är kortare. Jag bedömer att den är kortare. Det gör jag.